Nyhamn blev intervjuad och Sydnytt. Strax innan så var det Ingrid där borta som stod vid Kjells och blev intervjuad. Det var lågor där som de slog ner med väderspridaren. Nu ska vi se vad lastaren han ska. Det kommer att klära. Läsk och chips. Och det står. Men jag fattar inte hur de ska riva. Jo, de ska riva för det är med det rivet. Ja, de får göra hål så de kommer ner i påsbotten där. Ja, för det brann ju precis. Men sätt ner om man gräver maskinen i. Jävla knys är det. Va? Se. Jag undrar vad fan det är för något som är där åka. Ja, dra ut det. Håller på det upp. Ja. Jag bara tar det. Ja, men du kan inte stå där hela dagen och vänta på en gammal gubbagärde som inte vågar ta i. Det ska ju riva, så varför riva? Riva man inte då? Ja. Just det, för ju ta det där uppe, det där går in. Vad vill jag stå och se? Ja. Det där uppe går in och det är dumme gubbafan. Det dumme gubbafan, det är trimman. Jag rev upp så det brinner, alla så de kan släcka in det. Blaff, ja, och han skakar på huvudet. Han blir så chockad nu för de sa till att han skulle göra som är så gammal som slätade han. Släcker det så. Det rever där. Ibland får han tag så hela väggen håller på. Pausa ut va? Ja, han sprang ner, han som stod där uppe i alla fall. Ja, hade inte du gjort det, Ben? Ja, för länge sedan. Han är ju så dum så det... De låter det brinna nu för de vågar inte höra det. Fem år, han kan ju lagt av med detta. Han ser ju inte så mycket ut heller där nere. Jag tror inte hågarna som skulle köpa frallor. Förlåt.
önskar att köpa frallor. Kommer ju hemma va? Ja. Men jag kan ju annars säga när Steva Fontänes pågår skolan. Men han går inte skolan nu. Som det ser ut inne på. Åh, det var hemskt. Kassorna är rent väck. Ja, de är gömda. Ja. Allt. Ja, men